Tack så mycket. Och väldigt roligt att vara här. Jag presenterar gästen. Jag hade tänkt göra det efter den här texten, men jag gör det direkt. Här, vi har Pia Linde, kommunikationsdirektör på Telenor. Lars Axelsson, marknadschef på Telia. Ja. De ska prata alldeles strax. Först tänkte jag prata. Och jättekul att vara här. Och roligt att ni är här. När det gäller frågan om utsatthet på nätet och näthat så är det ju oftast väldigt, väldigt många som vill göra väldigt mycket. Oftast är det ideella organisationer eller privata initiativ som sjösätter olika kampanjer, som vill göra en förändring, som vill driva någonting, och ibland har de begränsade resurser. Mot det här så finns det skrämselpropaganda. Vi har medier som oftast blåser upp det allvarliga i nätet och vad man ska vara rädd för, snarare än att ta tillvara på det som man faktiskt kan stärka, eller hur man kan jobba emot, eller vad man faktiskt kan göra istället för att bara gå omkring och vara rädd. Och jag tyckte det var bra det Elsa sa. Mycket, och bland annat en sak var att det är viktigt att visa Att man kan göra motstånd. Viktigt att visa att man faktiskt kan göra någonting och våga göra någonting. En av initiativen som jag har drivit heter No Hate Speech Movement, som gick ut på att förenkla motståndet. Att gå ner så lågt är att alla faktiskt kan börja göra någonting och inte bara arbeta med de kanske klassiska uttrycken att man ska säga ifrån, för att vi vet att det är många som inte vågar att säga ifrån. Men i utmaningen som jag vet många ideella organisationer står för, många privata initiativ, är att man inte når ut. Men så finns det ju de som når ut och som har resurser. Och två av de företagen är Telia och Telenor, som faktiskt också har bestämt sig att göra kampanjer kring det här. Att ta problemet på allvar. Och göra någonting. Och jag tänkte vi skulle titta på era olika initiativ. För det är väldigt spännande, för de skiljer sig väldigt mycket åt. Så ni ska få prata lite om det och sen ska vi diskutera vad ni tänkte kring det. Nu ska vi se så allting funkar. Och då börjar vi med Telenor här. Som säger att 4 av 10 föräldrar pratar aldrig eller sällan med barnen om deras liv online. Och hälften ser inget behov, och bara 1 av 4 vet var de kan vända sig om de behöver information. Det var någon sorts grundplatta i det ni gick in i. Och då ska vi se en kort liten film här, om jag får igång den. Klick. Ett oväntat fel har uppstått. Jag säger ju att man inte ska använda Mac. Det brukar vara tvärtom, men jag tänker att det är... Ska jag klicka på klicken? Är det? Nej. Klassiskt, ja. Där. Fast det var på ett spel. En gång när jag la ut en bild på Instagram så var det någon som kommenterade så ful. Någon som skrev såhär, fuck you, och så. Hur kändes det då? Kort liten film om ett av våra initiativ som heter Nätprat. Vill du säga något kort om det? Ja, jag kan säga att Nätprat är ett initiativ som vi lanserade i slutet av 2015 inom ramen för vårt CSR-arbete Trygg på nätet. Och det syftar till att främja dialogen mellan just vuxna och barn i syfte att motverka mobbningar och kränkningar då. Vi såg att det fanns ett behov av att förenkla och framförallt ge verktyg till vuxna för att minska den här kunskapsbryggan egentligen som finns mellan vuxna och barn. Så att då lanserade vi Nätprat. Nätprat är en guide kring hur du för ett samtal med dina barn kring nätprat. En del av det här är bland annat en kortlek som vi har tagit fram, där du har ett antal olika frågeställningar inom olika åldrar då, för frågorna ser olika ut baserat på vilken ålder du är. Så att du kan föra ett samtal, du kör det som ett kortspel och drar ett kort helt enkelt, och så har ett samtal. Och det vi såg här på videon är ett exempel på ett sånt här samtal då.
Så att det här är egentligen en del utav många då initiativ kopplat just till nätprat. Och där har ni tagit liksom fasta på just samtalet då mellan vuxna och barn. Precis, fokuset är att koppla tillbaka till det som Elsa sa här förut, att vi ser att det är ett sätt att påverka är att ha ett samtal mellan vuxna och barn, för det är en väldigt stor skillnad idag. Och vi har sett att det är väldigt många vuxna som inte har koll, och också att många vuxna hellre pratar med vuxna om barnen snarare än att faktiskt sätta sig ner och ha ett samtal. Och jag har testat det här själv på min dotter som är 11 år. Och det var så här, wow, gud vad mycket information jag fick ut. Och vi satt och hade ett långt samtal. Så det är så enkla medel som man inte tänker på. Men som är ett sätt att påverka redan i tidig ålder faktiskt. Hur får man tag på de där kortlekarna om man vill det? Ja, får man det? Finns de? Ja, de finns absolut. Här, vi har lanserat nätprat tillsammans med våra samarbetspartner Surfa Lugnt, som också har ett stånd här utanför. Så där finns några kortlekar, men de har gått åt som smör. Mm. Men man kan gå in i vilken Telenor-butik som helst, så finns det kortlekar där att bara hämta upp. Okej. Okay. Mm. Nätpratsnytt har ni också? Ja, vi har ju tagit det här lite längre då. Utöver själva kortleken så har vi också då tagit fram till våra kunder Nätpratsnytt, ett nyhetsbrev som går ut där vi pratar om olika trenderna och sociala medier. Även om det här går till våra kunder så kan man gå in på nätprat.se som är den digitala hubben, och där kan man vem som helst få ta del av samma information. Okay. Och där finns också bloggare och nyhetsbrev och en infobank om sociala medier. Och sen har vi sista grejen här som jag tycker är väldigt spännande. Vuxenläxan. Ja, vi har då tagit det här vidare ut i skolorna. Och vi har under hösten här samarbetat med skolan och tagit fram det här. Det är alltså ett utbildningsmaterial för skolor för årskurs 4-9. Som består av två utbildningstillfälle och då ett digitalt quiz. Så det här, vad man gör då, det är att man i ett första lektionstillfälle går igenom, man tittar på en film och man pratar, lyfter upp frågan med barnen. Och sen så får alla barnen då skapa ett quiz till sina föräldrar. Ett digitalt quiz och välja mellan olika frågor. Och sen så mejlar de det här då till sina föräldrar som får göra quizet och testa sina kunskaper, hur mycket kan de. Och sen så har man då en dialog hemma med sin förälder kring det här. Och sen så tar man tillbaka det till skolan, till klassrummet. Och så diskuterar man då i klassrummen, hur var det här? Hur kan gick man se det? Då vilka föräldrar som var sämst? Ja, det kan man tyvärr inte. Nej. Men du får direkt feedback. Jag gjorde det hemma också med min dotter. Så man får direkt feedback på hur bra och dålig man är. Så att jag var i alla fall bättre än min man. Ni är ju väldigt mycket... Ja, men vad bra. Det är viktigt, liksom, det är viktigt att vara bättre än de man bor med. Men... ni har valt en väldigt så här samtalsinriktning. Alltså, varför har ni valt den här inriktningen på liksom det här initiativet? Ja, vi har ju jobbat med de här frågorna egentligen sedan 2000, globalt sedan 2004 och i Sverige sedan 2005. Men jag tror anledningen till att vi gjorde det här, det var att vi såg att det finns många vägar att gå, men vi ville fokusera på handfasta verktyg. Och just många av de kunder som man möter så har vi sett att det här är ett behov. Så då kände vi att men det här är vårt spår. Vi vill kunna hjälpa barn, vuxna. Det här är ett reellt problem. Mm. Så här kan vi spela en roll. Och vi känner också att det är viktigt att ta vårt ansvar som internetleverantör för de varorna som, eller för de tjänsterna som vi levererar. Så att det blev en naturlig del egentligen. Mm. Vi kommer tillbaka. Nu ska vi titta på... Ni har valt någonting annat. Ni har en kampanj som... Heter den Hata Hat? Ja, är det kampanj? Den går under Hata Hat. Ja. Det gör den faktiskt. Så det kan man säga. Det är lite motsägelsefullt att hata någonting som man hatar. Ja. Men det är ju det som egentligen är kloner där som får att hoppa lite grann. Vi har ju istället valt att fokusera utifrån ungdomar självt. För det är tyvärr så att var tredje tonåring någonstans mellan 14 och upp till 21 år blir sexuellt trakasserad på nätet. Det är rätt allvarligt. Vi har ju vårt stora arbete med vårt CSR inom Telia. Vi jobbar med den typen av frågor. Och när jag kom till Telia för ett år sedan så upptäckte jag att vi hade Friends i vår
i vår organisation som vi jobbade med väldigt mycket, så kände jag att här finns det en jättepotential. Mm. Jag jobbade med Friends när jag var i byråbranschen tidigare på Brinfors och var med och byggde upp den där verksamheten. Jag har jobbat på Friends, så vi kanske sågs då. Ja, det gjorde vi säkert. Ja. Så att för mig låg det här ganska nära till hands. Så när vi nu i det sammanhanget då, gav möjligheten till våra kunder att surfa fritt på sociala medier, så känner jag också att då måste vi också ta ett ansvar för det där. Mm. Och inte bara pumpa ut där och ge möjlighet till våra kunder. Utan det finns ett stort ansvar. Jag är själv pappa till 3 döttrar. Jag ser vad som händer faktiskt. Uh-huh. Och det är rätt obehagligt. Du nämnde det där med prat till föräldrar. Så här. Om man vänder på det, så är det är 55% utav barnen som kan prata med sina föräldrar. Och det är ju fantastiskt. Det är jättebra. Det är inte de jag oroar för. Jag oroar för de där 45. De som inte har en förälder att prata med. Mm. Vem ska de prata med? Mm. Så att tanken med hela det här spåret har ju varit att lyfta frågorna. Att faktiskt göra mycket mer synligt, tydliggöra och förstå att det här pågår. Det drabbar inte bara dig, det drabbar många andra också. Och ni har jobbat väldigt mycket med synlighet och visuellt. Så jag tänkte vi skulle titta på en film här. Nu provar vi igen. Från, klicka bara på din klick. Jag bara klickar. Det är så ovant här. Jag tror att det är så. Jag tror att hat på internet har att göra med liksom större frågor och hur man ser på olikheter och hur man interagerar med varandra i stort i samhället. Liksom. Ju mer man diskuterar det, desto mer börjar folk tänka på hur man själv agerar. Det är så lätt att glömma att det är ju faktiskt en människa som är där bakom när man inte ser liksom personens reaktioner på det man har skickat. För att stoppa näthatet räcker det inte med att göra en symbol eller ett par t-shirtar. Men att gemensamt belysa problemet och försöka göra någonting är en del på vägen. Näthat är ett viktigt ämne, ett aktuellt ämne och ett ämne som jag vill att Aplace ska ta ställning mot. Vi har lyckats samarbeta med 3 otroligt duktiga illustratörer och kreatörer som i sin tur har tolkat ämnet på ett exceptionellt sätt. Jag hoppas att folk kommer se min symbol som ja, men någonting de kan liksom backa upp, och genom att visa upp den så visar de också att de tycker att liksom frågan om näthat och att diskutera det är viktigt. Jag hoppas att mina tröjor och grejer kommer tilltala personer som normalt sett inte skulle bära en antimobbningssymbol. Jag hoppas att man känner att man vill ha plagg som faktiskt säger någonting om vem du är och vad du tycker. Att gå över gränser och ut till nya människor. Att mer personer kan prata om det, diskutera det och tycka till om det. Överskottet från försäljningen av min kollektion kommer gå direkt till Friends. Ja, där gjorde ni något helt annat. Ni tog fram en kollektion. Ja, det här är ju egentligen ett steg 2 i kampanjen. Ja. Det första var ju när vi satte hela Hata Hat tillsammans med Molly Sandén, och det gjordes på en låt som heter Hate Hate. Och som vi använde som kampanjbärare egentligen för att få ut budskapet. Men tillbaka, om man tar ett steg tillbaka innan det, så den viktigaste aspekten, det var att vi började faktiskt internt i Telia. Och det kan sägas så här, jag vet inte hur man gjort tidigare, men det hade man inte gjort tidigare. Uttaget när man gör kampanjer. Men vi började med att bygga en intern och förklara varför gör vi det här? Varför är det här så jävla viktigt? Jo, därför att för första gången så tar vi ställning för någonting. 2, vi har ju faktiskt ett erbjudande som tyvärr har en del negativa konsekvenser i och med att man tillhandahåller möjlighet att skapa näthat faktiskt. Va? Borde vi inte ta ställning för det? Så här, det här är inte okej. Okay, så att den dagen när vi lanserade allting så hade vi byggt upp det på alla våra kontor runt om i Sverige. Och jag tror folk internt var lite så här, vad är det här för någonting? Vi förstod inte riktigt vad det var. Men när väl folk begrep att vi gör det här, så skapade det för det första en otroligt intern stolthet. Vi fick en massa ambassadörer som började prata om det. Så det spred sig på rätt sätt. Va? Och sen när väl kampanjen rullade ut, då var ju alla liksom uppsjungna på varför gör vi det här överhuvudtaget. Då? Du pratar om det interna. Har det varit svårt att göra den här typen av aktiviteter internt? Det är liksom ändå väldigt, väldigt säljfokuserade organisationer, måste man ändå säga. Var det svårt? Nej, jag skulle väl egentligen inte säga att det varit jättesvårt.
För att som sagt var, det är en fråga som vi har jobbat med i många år och också en oerhört viktig fråga för alla våra 13 länder och 35 000 anställda. Vi hade i september en dag som återkommande som vi kallar för Customer First Day. I år valde vi att helt och hållet fokusera på trygg på nätet och jobba då mot nätmobbningar. Så att det var fantastiskt mäktigt att känna det här. Det spelar ingen roll om du sitter i Bangladesh eller Myanmar eller Serbien. Så var det en dag då alla 35 000 gick ut internt och lyfte frågan. Så precis som du säger, en enorm stolthet. Så att, inte jättesvårt, absolut. Nej. När alla fattar vad det var så var det en enorm storm snarare, skulle jag säga. Vi hade nog lite, det var inte så att det var ingen räkmacka att köra. Nej. Det, absolut inte. Utan, och det låg vi kanske mer i uttrycket att hata någonting. För Friends, som vi har med i arbetet, hade lite dålig erfarenhet av att använda så här negativa uttryck för att lyfta någonting och på det sättet. Men när väl kampanjen satte sig, då var det inga problem längre. Det är liksom, då förstår alla att det här är kanon. Det funkar verkligen. Det når fram. Ni har Friends och ni har Surfa Lugnt. Yes. Hur involverade har de organisationerna varit i arbetet med de här kampanjerna? För vår del har de varit väldigt involverade. Vi har hållit dem hela tiden nära i diskussion och stämt av. Och sen har det varit lite övertalning från vår sida, självklart. Men som sagt, jag kände ju dem sedan tidigare. Jag var ju både representant för byrån som var med samtidigt som jag var från Telia. Så att det gick ganska bra faktiskt. Vad säger ni? Hur jobbar ni med Surfa Lugnt? Ja, vi jobbar väldigt tätt med Surfa Lugnt. Det har gjort sedan första början. Och alla de här initiativen som jag pratade om förut har vi gjort tillsammans med Surfa Lugnt. Och där har ju också Surfa Lugnt kunnat bidra med en kunskap och expertis som inte vi sitter på. Det är en jätteviktig fråga för oss, men självklart så besitter inte vi all kunskap. Och även Elsa som var här innan har vi jobbat med innan. Så jätteviktigt att man jobbar med personer som är kunniga och har bakgrund och kompetens inom de här områdena. Har ni mål satta för de här kampanjerna? Liksom, utifrån, vi jobbar i någon form av näthatsforum här. Finns det sådana mål satta? Ja, vi har satt KPI på det. Att vi, för det första att vi blir sammankopplade med just det här. Med vem är det som pratar om överhuvudtaget näthat? Och det finns ett antal olika kommunikationskopior som vi jobbar på. Men finns det mål satt att koppla det till själva frågan? Ja, det gör det. Vill du dela dem? Nej, det är inte det. Det filmas ju här. Så. Ja, just det, precis. Men ni har KPI kopplade till liksom grundfrågan. Absolut. Dels är det precis som du nämnde också, hur mäter vi hur mycket man kopplar frågan, eller man känner igen nätprat etc, hur många som har nått av budskapen. Och sen så kan vi också bara se på intresset på kortlekarna och sådär, men också se interaktionen på våran digitala hubb och nätprat.se. Sen självklart, det yttersta målet skulle jag vilja säga, det är ju att kunna påverka allmänheten, människor och verkligen se till att nätmobbning, kränkningar går ner. Men ja, det är väldigt svårt att mäta, men det är väl självklart det yttersta målet. Ska jag säga. Men om vi tittar på liksom såna här aktiviteter, den här typen av kampanjer, tror ni att det kommer vara viktigare för företag som er i framtiden när tjänsterna blir mer generiska och liksom. Men det är precis den där frågan som jag lite grann är på också. Jag tror så här att den viktigaste frågan är att vi tar ett ansvar för det vi faktiskt är. Vi är en stor verksamhet, precis som ni är också. Så att vi måste ta ansvar för det vi håller på med. Och jag tror att våra konsumenter kommer kräva det, mer eller mindre. Sen är det så att om man är riktigt krass och lägger upp våra erbjudanden bredvid varandra, så tror jag att det är väldigt, väldigt svårt att se vad är skillnaden på vad ni levererar och vad vi levererar. Ja, vi kanske är lite bättre nätet, ni har lite bättre erbjudanden, lite bättre service där och så lite här och så. Så i sak så levererar vi nästan samma saker. Men om det nu ligger på bordet där framför, vad är det som gör att jag väljer den ena före den andra? Jo, det kanske är just det som är skillnaden. Att det är någon som faktiskt tar ställning. Det är någon jag råkar gilla lite mer därför att ni gör just det där. Och det tror jag att en sån här sak kan bidra med. Så att, ska man vara lite självisk i, så vi vill ju bli mer gillade, ja. Men den viktiga frågan handlar mer om att ta ansvar, tycker jag. Så då kommer en liten sträv och kritisk fråga. Engagerar ni er riktigt i den här frågan? Eller kunde det varit pandornas överlevnad? Kunde det varit vad som helst?
Alltså, jag tror att det är extra viktigt för oss, precis som du var inne på, Lars, att vi tar ansvar. Jag menar, vi levererar internet, om man säger så. Och samtidigt så är det oerhört viktigt att samtidigt som det finns en baksida, lite det som Elsa var inne på, att också lyfta de positiva sidorna av nätet. Och det är också en chans att kunna liksom lyfta den och påvisa de delarna. Så att... självklart i slutändan så gör vi mycket till det här, men vi ser att det finns också ett behov bland våra anställda att jobba på ett företag som står upp för sina värderingar. Och det är också någonting som jag tror blir allt mer viktigare i framtiden, också för att man ska kunna attrahera rätt personer, men också för kommande generation är det här helt avgörande, för att det är ett samhällsproblem som vi vill hjälpa till med. Jag tror precis som du är inne på, man måste vara sann i det man gör. Mm. För det skiner igenom annars. Som du säger, rädda pandorna. Ja, men det skulle jag också vilja göra. Mm. Men jag tror inte att det är helt relevant. Låt oss göra det, Lars. Ja, det ska jag göra. Vi ska fixa det också. Men jag tror att just den här frågan är vi så involverade. Vi har ju dessutom, som en förlängning på det här, det ni såg nu med Fashion Against Hate, det är ju en förlängning på hela hat-hat-kampanjen. Och nu hittar vi försöker hitta nya sätt att aktivera, att hela tiden göra oss själva synliga. Så det kommer komma flera saker där vi liksom bygger upp den här apparaten. Plus att, som du också var inne på, människor i Telia vill ju också vara engagerade. Så att vi har faktiskt ett program som vi ska lansera nu, som vi kallar då för You First istället. Som bygger på att du kan som individ i Telia faktiskt använda x antal dagar av din arbetstid för att engagera dig i frågor kring det här, till exempel. Att vara med där ute på skolor och prata, eller på något sätt att ta ett ansvar. Mm. Så att vi bygger ihop det. Det är inte en kampanj egentligen. Det här är ju liksom ett sätt att lyfta våra värderingar på ett tydligt sätt. Vad ser ni för framgångsfaktorer i det ni har gjort? Vad har varit det bästa med ert arbete i det här? Jag skulle säga att en oerhört viktig framgångsfaktor, det är att jobba tillsammans. Mm. För att det här är ett stort problem, och det är ingen enmansshow. Utan man måste jobba tillsammans, och ju fler desto bättre. Så jag tror att vårt samarbete med Surfa Lugnt och olika experter har varit helt avgörande. Det är definitivt en framgångsfaktor. Så att jag tror sen så finns det självklart olika utmaningar att komma ut. Och nu kan man ju välja på olika sätt. Vi har valt framförallt förtjänat med våra egna kanaler. Men jag skulle säga framgångsfaktorn är att jobba tillsammans, helt klart. Vad säger du, Lars? Nej, men jag tycker det är så häftigt, det är att det blir sånt otroligt engagemang och energi i företaget. Mm. Och jag har varit ute på jättemånga ställen och pratat om det. Jag känner liksom att vi har fått så otrolig respons tillbaka. Så att det är någonting som faktiskt berör alla människor. Men som du sa, ni har också samlat in liksom organisationer. Kan det här också vara ett sätt ännu tydligare att jobba kring de här frågorna? Att de som vill nå ut behöver någon som er för att pusha igenom i kanalerna? Men det tror jag absolut. Alltså det är ju som sagt, det är en gemensam fråga, och ensam är inte stark i det här fallet. Så att, och där har ju vi möjligheter. Jag menar, vi har de kanalerna på olika sätt som vi kan nå ut. Så att jag tror definitivt att samarbete är helt avgörande framöver. Ja, vi får ju frågor från andra företag som tycker att det är fantastiskt. Kan vi få vara med på den där? Och då har jag sagt att ja, det kan vi få vara förr eller senare. Mm. Men vi måste sätta det för så att det verkligen har egen kraft. Ja. Men ofta är det företag som kanske inte riktigt har en kanske tydlig värdegrund. Eller som vill hänga på någonting som de ändå känner är väldigt, väldigt viktigt. Va? Så att förr eller senare så. Kommer vi få se Telia och Telenor gå i gemensam front i de här frågorna? Who knows? Who knows? Ja. Eller är det som det är pandorna? Hörrni, vi ska avrunda där och kanske ta lite frågor. Jag tycker dock det är väldigt spännande just att ni har valt de olika samtalen och mer liksom pusha och visa att det är okej att göra någonting och stå emot någonting och säga någonting. Så vi tar lite frågor då, eller? Ja. Är det någon från publiken som har en fråga? Eller tanke? Där. Hej. Hej. Vad har era kampanjer gett för resultat? Ja, vi ser ju, vi var inne på lite olika KPI:er tidigare, så att vi har ju mätt om man tittar då kopplingen till hur många som känner till nätprat etc. Och den har ju självklart ökat.
Inte tillräckligt. Jag tror, som vi var inne på lite, jag tror att den vägen som vi har valt att gå är inte att göra det här till en reklamkampanj, utan vi har fokuserat mer på förtjänad media och på våra egna kanaler och PR och så. Vilket är en utmaning i sig, för då sprids man inte, och att vi jobbar då via samarbetspartner. Men vi ser att det ökar, absolut, men vi kan göra mera. Och vi har nog fått en ganska bra skjuts faktiskt. Man tittar på, vi mäter några, som jag sa, några kopior. Men en av dem där är att hur man kopplar ihop oss med just att vara schysst på nätet. Och där vet jag att det är 67% som gör den kopplingen, att det är Telia som står bakom det. Vilket är fantastiskt. Vi mäter också gillande eller likability. Och den har också ökat markant just på när det kommer in på den här specifika frågan. Och sen rent konkret, om vi jämför samma period föregående år, så ökade faktiskt försäljningen med 13%. Så att, sen om det är specifikt den här kampanjen eller inte, men man kan ju ha sina misstankar att gillandet, får man in gillandet, så är sannolikheten större att man faktiskt driver försäljning också. Jag tycker en spännande sak som ni kan ta med till era samarbetsorganisationer, det är ju också att mäta. Friends gör ju en årlig Friends-rapport till exempel, och ser, påverkar det antalet utsatta, för att också styra om deras arbete. Har vi någon fler fråga innan det ska rundas av? Internationellt, hur märker man responsen på den här kampanjen? Du sa vi har 35 000 medarbetare. Den här kampanjen är ju mest i Sverige just, ja, och vi har ju kommit ganska långt, tänker jag, i arbetet mot näthat. Jag tänker så här, hur, om man benchar sig mot övriga världen, vad har ni märkt av? Precis som du säger, just näthat i Sverige, men det vi gör i andra länder, om vi tar några exempel i Asien, då i Bangladesh och Indien, där jobbar man väldigt mycket med att nå ut i skolor, och jag skulle säga att det kanske till och med lite lättare att samarbeta med skolor, där man går in och har, i många länder har vi skapat egna utbildningsprogram där vi går in och utbildar skolor. Och nu har jag ingen exakt siffra, men det handlar om tusentals skolor som vi har varit inne på och utbildar. Så det är den ena. Och sen också att vi har skapat handböcker och guider och sådär. Så att till viss del så ligger vi före här. Sen finns det andra länder i Asien som till exempel där man ligger faktiskt på framkanten inom andra områden. Men jag har dessvärre inga siffror, men det är ett område där vi jobbar väldigt tätt med många skolor och elever som vi nu är ute med. Vi hade i den här Customer First Day som jag pratade om, jag tror det var i Pakistan, där man fyllde en hel arena just den här dagen med barn och vuxna och bara lyfte frågan och hade olika aktiviteter och slog världsrekord faktiskt på hur många man lyckades samla kring just den här frågan. Så att det är ett ämne som engagerar överallt, skulle jag säga. Då har jag bara en snabb fråga. Var ni, som är jättestor, men vad har ni lärt er av det här för andra kampanjer och liknande internt? Jag tror att det som är oerhört viktigt är att det här måste vara ett långsiktigt arbete. Och man måste vara envis och och jobba vidare, för att det tar tid att förändra beteenden. Så att går in i det här, så måste man göra det på översikt över många år och också kontinuerligt utbilda sig eller utveckla sig för att kunna nå fler personer. Det tror jag är helt avgörande faktiskt. Jag håller med om det. Jag tror att precis det är med långsiktigheten. Sen tror jag ändå i grunden så måste man vara liksom sann. Man kan inte bygga en sån här image uppe på någonting om inte det sitter i våra egna rötter. Och det tror jag är jätteviktigt. Och jag tror att när man märker när det får fäste i organisationen, när folk internt börjar prata och agera själva och ta egna initiativ, då är man på rätt spår, tror jag. Och sen tror jag framförallt att det här med man måste hålla ut. Ett av mina första möten när jag var i Telia, så träffade jag koncernledningen då, som, i och med att jag bara kör Sverige, bara, det är 55% av hela affären, så sa jag, kan jag bara får jag, innan jag börjar berätta om vad jag ska göra, så här, bara berätta om vad jag tycker om Telia och Telias varumärke. Och de sa bara, yeah, of course you can do that. Så sa jag bara, it's like tinnitus.
Och det var knäpptyst i 15 sekunder. Så jag bara, what do you mean if you didn't? Ja, you know, när det tutar i örat hela tiden och vi kastar budskap på våra kunder konstant. Och istället för att göra det, tona ner istället och gör kanske lite värre med färre saker när vi eller färre med värre. Därför att då når ju fram. Och det här är typ ett sån grej som man ska jobba med på djupet hela tiden. Så att det bryter igenom med allt annat brus som man skapar. Så jag tror att det är en viktig framgångsfaktor också. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Fantastiskt. Tack så applåd. Mycket. Tack.